Alla är ju. Rikta höger. Du träffar. Skott kommer! Skott kommer! Träffa lågt eller bo. Skott kommer. Skjuta stolpen. Ja, titta lägre. Skjuta vänster. Ligger rätt. Vänster. Skjuter 50 meter. Hit om vägpinnen. Ligger vänster. Magasin! Skjuta stråket! Vägpinnarna! Vägpinnarna! Stråket har vi varit här! Du ligger lågt höger! Ligger höger! Rikta vänster! Halva lådan på! Ligger lågt! Ligger rätt! Skjut mig! Bra träff! Bra! Målet bekämpat! 100 buler kvar! Du skjuter oftast lågt höger. Ja, uppfattat. 1. Jag kan observera den blå containern. Du! Blå containern! Skjuter! Eller ligger rätt! Vägpinnen! Lågt höger! Sjuka stråket! Sjuka stråket! Efter att! Ja, det uppfattat. Nu skjutkas vänster! Vart på pinnen! Byt pipa också nu! Vart på pinnen! Ja. Larsson! Ja. Skjutkas vänster! Stråket! Byt en pipa! Skjuta! Nej, skjuta! Bra! Träff rätt! Skjut ner! Lägg låg! Ja, bra! Samma! Omedelbart bakom dem! Vägpinnen! Höger! Knoge! Ligger lågt höger! Upp en halv! Bra! Mycket av! Armskadrapport på flankerna! Armskadrapport på flankerna! Armskadrapport på flankerna! Fem magasin i skadan! Åtta magasin i skadan! Uppfattat! Tre magasin! Fortsätt att driva! Hitåt där! Bortom där! Här. Äh,
Jag ska kasta sina jävla granater. Observerar! Stråket! Blå containern! Omgång två! Det säger Larsson! Observera blå containern! Skylten! Du observerar blå containern vänster och understödjer AK5-skyttarna! Fattat. Skjut! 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 Perfekt timing där. Eldställningar! %30 kvar av låda. Uppfattat. Skyttar hit om. Blåa containern! Ja. Höger rum. Eller vänster rum. Ja, men det är, är observationsområdet. Skjuta! Skjuta! Där bra. Ja. Bra. Vad fan? Skjuta blå containern vänster! Stopp! Bort! Går ljus! Rött signalljus! Röd grann. Ja, så är det. 50 minuter kvar på. Ja, till 50 också. Ja, vad men. 50 kulor kvar på bandet. Eller ja, vad blir det? 40. Armskaderapport på flankerna. Armskaderapport på flankerna. Inga skador. 300. Tre magasin kvar, ingen skadad. Repetera. Tre magasin kvar, ingen skadad. Tre magasin, ingen skadad. Jag tror nu. Vad är det? Klar. Är det förflyttning? Ja. Ja.